Shabbat. Come on.
Höger! Höger!
Kalk Lok. Thank you.
Jensen Solans största herrafölj utav Tapiola Sjöra och Jimmy Solberg. Thank you.
FC Åland, nummer 19, det är Gustav Barlin Barolin. Thank you.
a de Budas. Allah
Och båda Sandra Höna från Rosmarins Höna och Niklas Putten. Lukeksi ruudu se trek. No niin, mä tulen katsomaan. No ei se auta mitään, jos se rekki ottaa. Nej, nej, nej. Jo. Kom på, kom på. Ja, hitta Sampe, skarp på Sampe.
Bra, Sampe. Du är vid där. Där är vi. Jag är upp igen! Upp igen! Ja! Välkommen dig! Ja! Nej, han står nu på fötterna. Sampe, gick upp! Kom med! Oja! Ålands kyrkoherrarna, Engels bevärldsherrarna och herrar Gelsbarn, Stora Gildar och Jönhomen. Ålands fortsätter med herr. Stora kyr, Rosmarins herrar och Daniel Bolten.
Kuulas Triiröllä, uuden kolmas kuulla, annettiin välitapiolla kuulalta ja liikkuvat poissaan todella.
Thank you.
Polen, Jonsi, Törsta Bylter. Gruppomparan nummer 6, Samuel Nordberg. Inpomparan nummer 7, Emil Sarvi. Och båda gör sin första rullet utav plan nummer 14, Elia Altiakubi, och in på plan nummer 26, Fredrik Bergman. Båda gjort sitt andra huvudet utav plan nummer 16, Jim Aschbord, och in på plan nummer 18, Kristoffer Holmström. Thank you.
Ei saisi näihin koskea. Anto. Joo, se on tietty.
Blå 2-0-2. Pohjoinen maalintekijä nummer 17, Amani Vestan. Det är inte
Utoplan nummer 22, Simon Andersson och utoplan nummer 11, Kim Magnusson. Och nästa lördag, alltså Andersson, i 20.2015. Kommer vi skriva upp det då? Första 15 i dag, första kvinnorna här på Björkboda, Lovokvarn, Fajmi och Hakon. Så kommer då. Tänkte då hon. Är det tarvet för stort? Ja, det är för stort tarvina. Tänkte nätter att vi går till stort och kallar vi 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 stort. Goda tvåan, hamnat här före, alltså 21 i sjunde, Sporting Club Raisio, kommer på besök till Björkboda, den 21 i sjunde, klockan är 18.30. Alltså, goda två. Ja kuuda kakkosella on kello tiistaina 21.7. Kello 18.30 täällä Jönskiinassa. Kaikista jatki saapuu Sporting Club Raisio. Tervetuloa myös sinulle. Kuva kakkosen ja ojelta ja kolme noita.